Hej! Hej! Hallå! Hej! Välkommen till Idol. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra. Ja. Vem är du? Jag heter Lydia Asterberg. Jag kommer från Öland. Vad tänkte du sjunga här idag? Hip to be square med Huey Lewis. Okej, den gamla godingen. Ja, precis. Ska bara se om jag... Ska du ringa mamma? Ja, precis. Nej, jag ska ta en selfie. Idol, baby. Ah, nice. Okay. Bra idé. I used to be a renegade. I used to fool around, ooh. But I couldn't take the punishment and had to settle down. Now I'm playing it real straight. And yes, I cut my hair. I know that it's crazy, but I don't even care. 'Cause I can tell what's going on. It's hip to be square. Oh, it's so hip to be square. I like my bands in business suits. I watch them on TV. I'm working almost every day and watching what I eat. They tell me that it's good for me, but I don't even care. I know that it's crazy, I know that it's nowhere, but there is no denying that it's hip to be square. Oh, it's so hip to be square. It's not too hard. Ska jag fortsätta? Tack så mycket. Fin röst har du, absolut. Jag får ingen jättepopkänsla på rösten. Nej. I den här rösten, eller i den här låten i alla fall. Nej. Ja, bra inlevelse. Jag ska inte sjunga något annat också. Vad sa du? Ja, har du något annat? Ja, jag kan sjunga Undo. Ja, okej. Okay. Absolut. Silent, I can't wait here silent. Working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing. So I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. Silent, I can't wait here silent. Got to make a change and make some noise. Undo my sad, undo what hurts so bad. Undo my pain, gonna get out. I know that I am over you, unless I know what I should do. Undo my sad. Tack. Nice. Fint. Lite svårt att se artisten i det här dock. Okay. Sjunger väldigt fint. Mm. Säger ni andra? Ja, jo, men du är nog praktexempel på att bara för att man har en bra sångröst behöver inte betyda att man har det som krävs för att bli artist. Okej. Okay. Ja. Tack. Ja. Tack för att du kom. Jättefint. Tack. Tack.